I den här videon visar jag dig en genial blandning av endast huskurrer som gör din diskbänk otroligt ren. Se till att du tittar på videon till slutet. Om din diskbänk ser ut så här eller ännu värre, kan du rengöra den mycket enkelt. Jag behöver bara två huskurrer för detta. Jag har bikarbonat här, men om du inte har bikarbonat hemma så länkar jag det till dig nedan i videobeskrivningen. Och sedan behöver vi vanligt diskmedel. Vi tillsätter en del av detta till bakpulvret. Du behöver inte så mycket bikarbonat, en till två matskedar räcker. Därefter kan du tillsätta lite av diskmedlet och röra om i blandningen. Då kan du se om du behöver tillsätta lite mer diskmedel. I slutändan bör du få en pasta som ser ut så här. Nu kan vi använda den för att rengöra diskbänken riktigt bra. Men först måste vi applicera blandningen på diskbänken. Jag ska visa resultatet lite senare. Jag har använt en bakpensel här, men du kan också använda en vanlig pensel eller helt enkelt en trasa och sedan fördela denna blandning i diskbänken så att det verkligen finns lite av blandningen överallt. När du väl har fördelat allting på ett bra sätt måste det dra in. Jag låter det stå så här i ungefär 30 minuter och när tiden är ute behöver vi bara torka av det och vår diskbänk ser verkligen gnistrande ren ut igen, som du kan se så småningom här i videon. Först och främst tar du en trasa, fukta den lite och torka med den överallt. Du kan också låta vattnet rinna medan du gör detta eller vrida ut trasan då och fukta den igen. Se till att du torkar över allt och att du verkligen får bort blandningen överallt. Efteråt kan du se att diskbänken glänser mycket mer. På så sätt kan du snabbt få diskbänken riktigt fin och ren igen. Om du vill göra din diskbänk ännu renare länkar jag till en video där jag visar varför du ska gnugga diskbänken med babyolja. Titta gärna på den om du vill att din diskbänk ska glänsa ännu mer. Som du kan se på slutresultatet är diskbänken nu verkligen helt rent igen och allt tack vare dessa två huskurrer. Om du gillade videon skulle jag bli väldigt glad över en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på denna kanal och aktivera klockan så att du inte missar några nya videor i framtiden.